Bra Elver, bra Mickan. Häng in nu Erika. Bra Jonas. Ingen bakom. Här kan man snacka om och sopa den gamla tiden under mattan här. Gamla banrekordet. Det här är riktigt bra. Bra Erik. Heja på. Härligt. 15.38. 115 va? Mattias Nettelund ja. Ett riktigt bra lopp här. Riktigt, riktigt bra. 16,5 klarar han med marginal. 16,25, bra. Och sen har vi Ludvig strax bakom. Han går in också på 16,32 ungefär. Bra. Här har vi nummer 41, Linus Nilsén, IF Hagen. Jättebra spurt. Bra löpt. Och sen har vi första startare, nummer 29. Per Arvidsson, det är också ett riktigt bra lopp. Och här kommer Edberger också på en bra tid. 17.26 någonstans där. Mycket bra. Här är första dam, Mikaela Kempi. Hon krossar banrekordet här. Och 17.36, Kalesch, andra dam in i mål. 18,5 ungefär.